Ja, hejsan, här är vi en halva delen av Team Anticatch. Som min kollega gjorde en recension av kopiorna av Wibbler kommer även jag göra en liten recension nu i och med att det är så himla kallt så att varken han eller jag vågar oss ut och frysa ihjäl. Jag har köpt lite jiggskallar från eBay. Personligen för mitt fiske så funkar de väldigt bra. Tänkte visa er för dem. Så att ni ser hur de ser ut. Lite svårt att visa kvalitet, men jag har aldrig haft några bekymmer på det planet. Och ja, jag har köpt i lite olika tyngdklasser, om man ska kalla det så. Köpt 2 grams, 5 gram, 14 gram. Jag har inte här, utan jag har det i väskan också. 10 gram och 7 gram. Så täckt mer eller mindre hela spannet. Dessa är dock mer för abborre kan jag tänka mig och gös. I och med att de är inte så långa, kroken alltså, så funkar det inte riktigt att rigga på de här gäddgummin. Tänkte, kan vi ta, passa på att titta lite här. Om jag får fram. Här har vi de här 2 grams jiggskallar. De är ju ganska små. Som ni ser, väger 2 gram. Nu ska jag se om jag kan sätta den närmare kameran. Om den vill fokusera där eller inte. Nu ska vi se. Nej. Men kanske syns ändå. 2 gram. Så pass stor är den. Kvaliteten på den, ja. Det är ju jiggskallar, det är inte mycket som kan gå fel egentligen. Det är väl om kroken skulle vara lite undermålig och så vidare. Men de ger ju inte vika direkt. Jag har ju inte lyckats ta sönder dem och så vidare. Visst, de kan rätas ut, men då har jag stått och dragit ganska hårt för att försöka få bort bottennappet som jag har en tendens att få till. Så där har vi som sagt 2 grams jiggskallen. Så har vi 5 gram. Lite större som ni ser. Om vi tar då jämför de två. Två gram överst, 5 gram under. Passar väldigt bra på lite mindre jiggar. Alldeles som bastanta krokar, rätas inte ut i första taget, som sagt. Jag är väldigt nöjd med de här. Jag har använt dem hela den här säsongen utan några större problem. Vassa. Aj, på tal om det. Så att jag rekommenderar dem starkt i alla fall. Och fiskar man på lite djupare vatten eller då det blåser väldigt mycket så finns ju såklart också 14 grams, det finns även 20 och 25 upp till 28 gram har jag för mig. Och här har vi 14 grams jiggskallen då. Så är den ju ännu större än 5 gramman såklart. Som är där då. Så att, ja, en snabb och liten recension eller tips eller vad man ska klassa det som. Väldigt nöjd med de här. Kan knappt bärga mig tills det blir för min del och för min kollegas del säsongstart igen. För nu har vi fiskeuppehåll mer eller mindre. För att kunna pröva den här
För den har jag inte prövat faktiskt. 14 gramman. Men, ja, den gick skalv. Det är inte mycket som kan gå fel. När jag köpte de där 14 grams gickskallarna så fick jag också med en sån här som en liten present. Vad tror ni? Vad kan man använda det här till? Funkar det för att fiska abborre, eller? Ja, jag har aldrig fiskat med sån här så jag har varit lite ställd. Undrade lite. Ja, funkar de i svenska vatten de här eller inte? Eller vad skulle man kunna fånga på dem? Hoppas ni kan lämna några tips. Råd. I kommentatorsfältet där nere. Allt är uppskattat. Vi är så pass nya inom fiske så vi tar ju emot alla tips vi kan få. Och till er alla som har tittat på våra filmer och följt våra videos så tackar vi väldigt mycket. Jag kommer försöka väl få till en till sån här liten kort filmsnutt med en lina som jag har som jag är väldigt nöjd med det, från ett företag som heter Cast King, flät lina som jag använder. Kommer även beställa för att pröva för mitt nyköpta gäddrulle. Begagnad såklart. Men jag gillar den. Jag gillar den väldigt mycket. Liten kort snutt här nu. Men hoppas ni gillar.